vi tar och stiga till skorna nu då. Det var någon jävla tid det skulle ta för dem att gå iväg idag, va? Du, Benga, det är fritt fram nu. Ja, det tog en jävla tid. Ja, men nu har de gått. Ska vi kolla om vi kan käka ett frukost idag, va? Åh, du jävlar! De köpte nya flingor här, ser du! Kalaspuffar minsann! Nej, men du, nu har du slut på alla goa. Du... Gud vad nice det var så tidigare. Ja. Jag visste på måndag. Åh jävlar vad är det? Åh jävlar! Du, är du hemma redan? Åh helvete du! Finns inga goda kvar. Glöm inte titta under sängen ikväll.